Hej alla goda vänner, nu är jag här igen med mina små musiksnuttar och min gitarr och låtverkstad och allt vad jag kallar det för. Idag har jag bestämt att jag ska ställa mig upp och sjunga, för det är ju så dansband, så står man upp och sjunger, man sitter inte och sjunger, för man får liksom inte det här flödet när man ska sitta ner, och den här låten kanske går lite högt, och då tänkte jag att då, ja, jag provar, jag står upp och sjunger idag, så att kan omväxling förnöja. Och det är lite speciellt med den här låten. Den är alltså hämtad från min senaste skiva. Då var himlen lite närmare. Och den är inspelad av två fantastiskt duktiga sångerskor, Kikki Danielsson och Ann-Katrin Wiklander. Vilket jag naturligtvis är jättestolt över. Och Ann-Katrin sjöng den också i Allsång på Skansen. Det var på den tiden när Lasse Berghagen hade det. Jag minns att pappa ringde till mig och så sa han: har du hört att din låt i tv liksom? Nej, det hade jag missat. Men, och sen kollade jag på reprisen dagen efter och det var ju jättebra. Och tack söta Ann-Katrin för att du sjöng den, och likaså Kikki är jag också väldigt glad för. Så att nu tänkte jag, nu ska jag sjunga den själv också, försöka. Den heter Det bästa i mitt liv. När tankar virvlar som i dans och minnet kommer fram av någon som var så nära mig, en önskan som blev sann. Den vackraste av drömmar jag hade i min hand, en storm som drog förbi och sen försvann. Du var det bästa i mitt liv, mitt ljus i nattens mörka tid, en bitter ljuv längtan som följer mig ännu. Kanske du en gång kan förstå att känslorna finns där kvar ändå, och allt det som hände var det bästa i mitt liv. Och hur långt jag än reser och hur många år som går, jag vet ändå att längtan alltid följer mina spår. När dagar blir till veckor och månader till år, så minns jag dig det bästa i mitt liv. Du var det bästa i mitt liv, mitt ljus i nattens mörka tid, en bitter ljuv längtan som följer mig ännu. Kanske du en gång kan förstå att känslorna finns där kvar ändå, och allt det som hände var det bästa i mitt liv. Det bästa i mitt liv var det från min nya skiva, och den kom till världen, om man säger så, på 90-talet tror jag att det var. Och det är ganska fantastiskt att man, när man skriver de här låtarna, så är det är ju ganska tragiskt, och då var jag ju inte så glad. Men sen att man får så mycket glädje av dem efter så många år och nu får sjunga in dem igen, det är ganska, det är stora känslor som kommer upp, och det är mycket känslor som kommer fram när man sjunger dem. Och jag är så glad då att ha fått göra den på skiva, och att Nashville-grabbarna spelar så vackert. Så att, glöm inte att gå in på Spotify, ni som har det, eller köp min skiva. Den finns på ginsa.se om ni tycker så. Ha en riktigt fin dag, kära vänner, och puss på er, så hörs vi igen. Hej, hej!